plats. Har vi någon stöd från Skåne och andra håll? Vansen ibland! Sådär ja! Och så upp och så på väg utåt. Då hjälper vi till. Sätter ner första gången, rättar till det. Det går inte speciellt bra att lyfta dem där om de inte står på det. Han får hålla på mycket han vill, men de ska bära samtidigt. 75 sekunder är maxtiden. Kom igen, Inblad! Fram där, ropar efter magnesium. Där kommer råddarna med det. Fram. Det blir greppet det här handlar om. Och som ni ser så är det inte stabiliteten i bålen i det här fallet. Det testar vi i många andra grenar. I det här fallet handlar det väldigt, väldigt mycket om greppet. Bamsen Inblad, hjälp honom nu lite grann då! Sådär ja, då har de fått tag på det. Det här ja, lång sträcka, lång sträcka. Sätter ner den. Ner efter magnesiumet. Vad står det på klockan? Har vi en tid där det är 56, 57 sekunder. Han har lite drygt 15 sekunder kvar. Kom igen Bamse! Och så ska det runt där ja. Så ja, så ska det se. Kom igen. Magnusson där sätter Fransson ner, men han har näsan åt rätt håll i alla fall. Så där ska vi. Fransson upp. På väg tillbaka. Jajamän, håll i! Fransson sätter ner andra gången och så är Julien. Har vänt och är på väg tillbaka. Matti och Lena vänt tillbaka. Sätter ner igen där. Fransson på väg mot sträcket. Lite till. Lite till. Kom igen då Fransson! Hjälp dig till! Kom igen Fransson! Kom igen Julien! Sträck dig där! Måste över! Kom igen Dahlén! Lite till, lite till! Vad är klockan? Finns det tid kvar? Rosell skriker tiden! Kom igen Fransson! Och där är han inne! Och vad har vi för tiden? Det är när framkant på väskan går över linjen som tiden bryts. Och vi har tiden på 57:47 för Fransson! 57:47 för Fransson och 1:02:47 för Julien. 1:02:47 för Julien. Då väntar vi på signalen. Där går signalen och så kommer lyftet. Gustafsson iväg. Svedberg lyfter ut. Gustafsson tar sig några meter i alla fall. Och så behöver man inte sitta tyst som att man tittade på fickpingis hemma. Utan hjälp till och jämna nu då. Gustafsson, Svedberg. Där kommer Svedberg igen. Upp igen. Gustafsson har fått tag igen. Och det är med banan. Där släpper vänsterhanden för Gustafsson. Och så gäller det att få till så mycket magnesium igen. Ni ser att det är greppet det handlar om. De här två har betydligt kämpigare än det föregående paret med att hålla i väskorna. Svedberg har satt ner igen. Gustafsson riktigt betänkligt. Där är han ute. Och kanten, tiden går. Gustafsson vill rätta till för att plocka upp igen och det får han vart. Så är det, kom igen nu Gustafsson! Var är det kanten? Lite mer framåt! Lite mer framåt! Var är det klockan? Har de mer tid kvar? Det är startslut, en och tio där. Kom igen då lite, Gustafsson går ifrån. Och så försöker Svedberg gå lite till och där är det tid. Där är det tid, 1:15 och vi får mäta. Jocke Gustafsson, Peter Svedberg. Får inte... Och så var missan där. Och så är det på väg ner på banan. Där släpper Stysen fingrar en gång. Davidsson håller i. Davidsson håller i hela vägen ner. Och så står man landa. Sätter ner, halkar upp händerna. Och Bergqvist är på väg igen. Släpper ner igen, sliter med greppet. Davidsson tar tag igen. Allt arbetande på gården ska någon gång betala sig.
hemma på gården. Sebastian Davidsson på väg ner. Där är Davidsson över linjen. Och vi väntar på att han ska få sällskap. Och skissen, vad är tiden? Det är en ledartid på 39,63. 39,63 för Davidsson. Och där har Bergqvist vänt. Har han mer tid på sig? Kom igen nu, hjälper du Bergqvist! Lite tid finns. Stisse Bergqvist! Så mycket som möjligt. Kom igen nu! Där sätter han ner och låter det vara. Vinkar av, men det var bara några få sekunder kvar. Årsjö håller i bort i vändningen. Årsjö vet att Davidsson har gjort en jättefin. Och där sätter Årsjö ner första gången. Tittar upp, tittar bort mot linjen. Och tar tag igen Lindström. Sätter ner för andra gången. Årsjö tar tag igen. Han styr upp den. Får inte gå på vänster väskan. Och håller i. Ja, han är så bra. Det står 37,94! 37,94! Står det för Årsjö! Och då är han säker vinnare i grenen, men det är så nära för att Davidsson hotar honom där. Nu har vi Nyström kvar, hjälper vi Nyström! Då hjälper vi Nyström, han har inte tid på sig. Kom igen då! Då har vi Nyström! Käppar, en hjälp med vinkarna och sen säger att de får stå där!